Ska jag headbanga? Men vad fan? Jag trodde det var chips. Oj. Jag fick ett sms av mamma. Vad skrev hon då? Vad skrev hon? Fan, jag får gärna snurra runt där uppe, jag känner. Vad skrev hon? Vad skrev hon? Vad skrev hon? Va? Vad skrev hon? Hon skrev: vilken dag kom du sent till idrotten? Hur visste hon det? För jag sa det till henne. Hon glor på fronten, vet du. Det var i fredags, va? Han är inte medveten om att jag filmar. Jag vet inte. Nej. Oj. Nej. Va? Du är störd. Du är störd. Vad är ditt problem? Jag vet inte. Jag fick en kick och kasta saker på folk. So, what do you ladies own, secretary? His name is Secretariat. Your heart take dictation. Heter det sekretariat? Ja, den heter sekretariat. Varför? Oj. Jag fick den. Varför tar du bort den? För det blir onödigt. Vad fan? Lite utkropp! Men det ligger godis här. Nej, det är tuggummi! Jag är ju för jävla bra alltså. Du skulle vara vågad, då dödade jag dig. Nej! Nej! Nej, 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 nej! Emma. Jag måste ta iväg alla. Emma! Ja! Välte.